Ja. Who made this burger? Ja. Nu ska vi hoppa in i det jävla monstret. Porsche 911 Turbo S med 1700 hästar. Åk till Skåne, sa de. Solen skiner alltid här. Det är vackert väder. Det är fint. Jag blev lurad. Det är regn. Och det är regn och det är regn. Och igår var det regn. Men vi är i Skåne i alla fall. Som vanligt. Hemma hos Adrian. Vi har varit i sommar en, två veckor. Vart det senaste typ 6 åren tror jag. Sex år, ja. Är det? Det är sjätte nu. 2018 så började vi. Vi får se vad som händer. Vi har lite grejer planerade. Men när jag går in på väderappen och ser att det ska regna typ varje dag så blir det lite fundersamt på vad man kan göra. Men vi tar med er på vad som händer. Och det som händer, det händer. Jag körde ner den här jäveln hit också. Så den har ju fått motionera lite nu. Så det är vi uppe på en stabila 200 mil. Ska vi få lite en start? Det är nice. Grannarna gillar det här. Det gör de. Du ringer Daniel med. Vi ska ju hämta honom på Hyllie. Han landade ju nyss. Nu händer det grejer. Det är svinkallt. Nej men vad är det för jävla sak? Alltså nej. Och det jag står med på. Det är att de här jävla vädergudarna säger att det kommer bli den varmaste sommar någonsin. Håll i er och köp solkräm och... Nu ringer han. Ja. Tja, jävlar vad bra du var på att svara. Du det är första gången du ringer mig. Ja, nej, alltså, jag är seriös. Jag ringer, du svarar på en halv sekund. Jaha, okej. Är ni på ingång? Ja, men vi är på ingång, vi är där med en tia. Ursäkta? En tia? Ja, Kingen, du ska ju vara glad att vi kommer och hämta dig. Ja, ja. Vad var det som dröjde då? Adrian bajsade och sådär. Ursäkta. Han skulle väga sig innan och kolla vilka han vägde efter, han hade skitit. Ah, var det någon skillnad då? 700 gram. Vi har dokumenterat allting. För mig är väder allt. Väder är A och O. Kolla ut här! Ja, ni såg ju fan, det såg ut. Vill man dra till stranden i det här vädret? Nej! Hello Daniel. Helvete! Vilken jävla premium Uber. Tjena! Ja. Tjena gubben. Tjena, kan jag se er? Detsamma. Tjena. Välkommen. Tjena, vad händer då? Vad gör vi? Nej, vi degar. Mättnad och struktur på bilderna. Utanför Rekas i alla fall, i Malmö. Jag och Benjamin var ju här för någon månad sedan och filmade. Vi jagade de topp 10 bästa burgarna i Sverige. De är på plats 4. Då sa ju vi att vi tyckte allt var så jävla nice här, men brödet väger för mycket. Jag tror de körde 80-85 grams bröd. Något sådär, jag kommer inte ihåg. Nu sa ägaren, han skrev till mig, att de har ändrat brödet. De har ett nytt bröd och vi måste testa det. Jag vet inte om de gjorde det för att vi sa att brödet var för stort, men vi ska i alla fall in och testa det nu. Det ska bli nice att se. Så kanske de har någon nybörjare, för ägaren är iväg i Tyskland tror jag och tävlar i någon så här Europamästerskap inom burgare. Jag såg att de kom typ 2 någonstans. Jävligt nice. Okay. All right. That's great. Thank you, so thank you very much. Thanks. And now we wait. And we wait and we wait. And then boom. The brorsan? Yeah, with the good look. Yeah, without yeah. Miss that so. Yeah. The brother. I heard it's a new bread. Yeah. Yeah? Yeah, yeah. Nice. What's the difference? Big difference? Okay. Can't compare. Oh, okay. Just slightly. Oh. The half chili. All right. Yeah. I will bring you. Oh, damn. Also. Perfect. Okay. Oj, det är lott upp stopp. Alltså ser ni vilken jävla buffé vi har fått, alltså bara smakan på med fritas. Okej, okay, vi måste äta upp allt här nu. Ja. Wow. Thank you very Thank much. You so much. Nu vill den kasta mig brorsan här. Nu jäklar kör vi. Oh my god. Brödet. Nice bröd faktiskt. Mm. Det var lite hotness, men det är... Mm. Jag ska ha en sån här. Det där måste sitta fint alltså. Var den varm i mitten? Ja, det var den. Det var väldigt gott. Skål på den. Minst sagt jävligt gott alltså. De har ju gjort en upgrade, det känner man.
Och det var inte så länge sedan vi var här. Och nu snackar de om att de kommer ha nya fries här snart. Som ska vara helt, helt betalda, som inte finns i Sverige. Så det var gott. Nu är man mätt och blåten. Vi är dumma huvudet. Vi låg och sov, tog en powernap. Får vi ett samtal att vi ska ju på någon white party middag nere i Falsterbo. Klara Hammarström har löst biljetter till oss dit och middagsgrejen. Alltså det började för en halvtimme sedan. Nej. Det började för en timme sedan. Oh my god! Och han säger ingenting. Alla tog en nap så väcker dagen och bara hello, Klara har löst en middag till oss som vi ska vara på. Men varför säger något då? Det sista jag hörde från Daniel var att det ska vara över 22. All right. Vet du vad? Tur att vi sitter i en RS. Nu väntar vi bara på de andra. Alltså jag skäms så mycket, men... Ja, men vad? Alltså, såhär, nej, men grejen är såhär, jag är dålig på tider och jag brukar väldigt ofta komma sent. Då brukar det vara såhär 5, 10, en kvart och sådär. Men nu är det över en timme. Daniel, du missuppfattade smset, så ja, vi hade inte... Det är inte så här egentligen. Vi skyller på Daniel. Men nu när vi vet att vi är sena, folk går och knäpper burkar och shotgunnar och stryker skjortor och grejer. Kom igen, det är bara dra. Ja, nu är vi här. Tip. Ingen sa någonting. Theo? En snäll själv. Vad sa du Daniel? Brown party. Brown party. Det är såhär, alltså vi är här. Och så är det white party, det är så här minsta lilla snedsteg. Ja, men det är så mycket häst. Det är över. Det är så mycket hästbajs här, så att det är så här. Det kan man, alltså du ser ju brown party, du är redo. Jag fattar, jag bara kunde rulla runt och ingen hade märkt någonting. Välkommen, välkommen. Tackar. Vi har aldrig varit här. Nej men exakt, jo jag var här med Nocco typ så här för 6 år sedan. Det. Det är ju värsta grejen, folk tror att man drar ner för att kolla på hästar, men det är inte riktigt sanning, jag är rädd för hästar, det är dinosaurier. Det finns ju hästveckan, och så finns det festveckan. Så att vi är väl med för festveckan egentligen, ska jag säga. Ja, vi har sovit. Ja, jag vet. Det här är hemma alltså. Det blev lite missplanering, men nu är det på banan. Det här blir det bra alltså. Jävla sol, det är nästan som man... Vart då? Så säg hej till alla, det är Julia. Ja, vad finns det alla? Det är till en vegetarisk antal. Fan, det här är inte vegetariskt. Det är det. Vadå? Vad är det här för något? Ja, jag vet inte. Men om man tar lite av allting så kanske någonting är gott. Vad tror du om de här? Falafel. Är det bra eller? Vad är det här då? Vilken fråga. Vänster om dig. Vad är det här för något? Vad är det här för något? Beef style stripes barbecue glaze marinerade köttet. Ja, är det här kött? Ja, det är kött. Är det här kött? Det här låter riktigt nice. Det här vågar jag inte göra röra. Här är min tallrik. Nu ska vi sätta oss och äta lite mer kalorier. För det har vi precis inte gjort. Jag känner mig inte hemma här riktigt. Vi sitter med en massa hästkopp. Men det är trevligt. Jag behöver vara nykter också. Stranden. För att se Medina. Det är viktigt. Kommer det bra drag? Det kommer bli skitbra drag. Ska du köra? Nej, alltså jag kör imorgon. Här? Nej. Nej, i Svedala. Just det. Det kanske idag, är idag så är det bara party. Det blir bra. Ja, det är party idag. Vi dricker vatten. All right, men vi drar dit. Vill du dela 90-säng med mig? Nej. Jo. Nej. Alltså, jag är Sampes största fan! Jag har allt! Sampe V2! Sampe V2! Sampe i Valtemo! Sampe! Sampe V2! Fuck you! Fuck you!
Fuck you själv! Jag träffade folk ikväll som är hästfolk som dricker alkohol ikväll. Vad tycker ni om det? Det är jävla kul. Ja, ja det är bra. Ja. Men jag dricker på Nacka. Nej, bara fan. Nej men nu först hatten och nu brillorna. Vad blir nästa grej? Hästen var skadad förra veckan. Så att jag hade ingen bra förhållande. Oj, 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 oj. Nej, du måste gå till damplay på hästen. Tja! Vi gick ut precis. En av folk frågar mig. Jag har varit nykter ikväll. Så här frågar folk. Ja. Tja! Fan vad kul att se dig Sampe, men vad fan gör du här? Det är som vanligt, ja, Samuel. Du vet, vart jag än åker i det här landet, men speciellt här. Då är det som att, kul att du är här, men vad gör du här? Det är sant. Det är som att typ, du ska inte vara här. Det är som att Vellinge inte finns på kartan liksom. Nej, jag tror inte det är så, utan det är nog mer random, för det här är liksom hästfolk. Det var ju Samuel här som käkar burgare och bänkpressar. Det är sant, det är sant. Det är så random. Det är ny dag, det är nya möjligheter, det var jävligt kul igår. Jag var nykter, vilket kändes jävligt skönt. Kunde man ta bilen hem och så vidare. Men nu är det idag, vi är på väg till Hammarströms gård. Där har de ju hästar. Här var kul, man kunde rida lite. Ja, så vi ska nog bara chilla där. Det är fint väder idag, solen skiner. Så man får passa på. Idag är du glad. Idag är jag glad. Alltså, om det är stora solar, då är Samuel glad. Om det är regn, då är Samuel Angus. Och är man Angus, då är man Angus sura bitter. Och är man, alltså, Angus sura bitter, den är ju både sur och bitter. Så om man är Angus, då är man riktigt förbannad. Och igår var jag lite Angus på dagen, tills solen sprack upp. Här ska jag resa mot idag. Träffade jag honom ute igår. Och han sa det, fan jag har en R8 V10+. 0-100, 3,3. Jag bara, med 0-100, 3,4 om det är paper. Sen har vi tagit bort två dämpare, så det kan vara så att det är lite mer kraft där. Jag tror inte det, men vi får se. Stod faktiskt lite mellan den här, eller den här. Quattro-varianten med V10, den är helt otrolig. Men jag känner liksom, här kan vi sitta 4 pers, 5 om vi vill, om lite mer utrymme, men... Det är jävligt god här. Det var ju bra temp. Den var kul. Men där är vi, 25 plus. Ad, reklam. Ja men det var trevligt, det var trevligt. Det var snyggt då då. Bra det, ja. Var det godkänt? Ja det var det, absolut. Ja det var skönt, ja. Det är en vidbra här. Vänster på den där. Tjena. Hej. Du, alltså man har respekt för dem här. De är gigantiska. Ja, är det gott? Är det gott? Menar du att jag har 630 såna här under huvudet på min? Det är läskigt, det är läskigt, det är så stort. Det här ser som en zebra. Eller en ko. Ja, det ser som en ko. Det är fan, han gör inte det. Okej. Alltså det hade varit kul de dagarna vi är här och få till om jag kan hoppa upp på en rackare och se vad den går för. Vad den går för. Vi drar till Svedala, snabbis. Vi drar till Svedala. Ja, det händer lite grejer där. Mm. Så kanske vi kommer tillbaka till någon annan dag. För folk är lite DG då och vill bara mest dega, helt enkelt. Men det är mysigt. Det är mysigt. Det är det. All right, vi är på Sweden Rock, eller på Sverige. Vi är på Svedala Rock. Det här är då en festival som de kör en gång om året som är... Ja, men det är lite random artister här. Det är lite bra. Tjena, tjena. Klara Hammarström, hon kör ju nu. 17.30. Daniel filmar inte det. Tjena, tjena! Ja, vi går och kollar här vad som händer. Tjena! Har du fått någon vinst nu på sista när jackpotten? Vad för något? Har du fått någon vinst på jackpotten? Nej, det har jag inte. Bara förlorat. Ta bild med det, eller hur? Ja, ja. Det måste ju vara lite win här. Vad får jag? Vi kör slags på, så om du vinner du får en dricka. Uff, det var snålt.
Det var snabbt. Kalorier? En korv? En korv. Kör korv. Nej, jag betalar någonting. Men vi kan ta en bild om du vill. Ja, det är kul. Svedala är halva min familj boar. Så man känner sig väldigt, väldigt hemma. Det är en tre dagars festival som jag fattar det som. Det heter rock, men det är inte bara... Alltså, Lexell kör ju, Klara kör. Vilka fracka snus skulle köra också. Det hade varit kul att se vad som händer. Så, tjena! Honey, there's no other reason. Don't care about the solen skiner. Vi kom inte in med kameran först. Sen löste vi efter mycket om moment. Jag bara säger shoutout till er subscribers som jobbar i crewet och grejer. Man kan alltid snacka mer så löser det sig. Vad gjorde det idag? Som fan, ni vet vilken det är. Ja, det är ni! Löste det sig? För jag blir lite mer... Snackar med subs. Fixade subs. Ja. Jag tycker vi går tillbaka till maten. Ja, bara snacka lite med subs. Vi är grillmästarna här. Är det grillmästarna? Ja, det är härlighet då. Vad är det för käk här då? Här är det hamburgare. Ja, det är det. 50 grammare kör vi. Bästa priset, bästa burgare. Bästa priset, bästa burgare. Yeah. Det här måste... Tjena, tjena. Du känner alla burgare i Dubai. Ja, det har jag gjort. Kan du ge din son en begång? Det löser vi, det löser vi. Ja, han är en stor fan alltså. Ja. Men jag vill beställa en hamburgare också. Ja, han vet en UK och han tittar dagligen på den. Skriver Benjamin på den här tallriken va? Jag vill ha en hamburgare med pommes. Med pommes. Pedro. Oj. Perfekt, du ser det här. Ja, här är jag. En jävla klotgrill här. Ja, en grill. Kör vi lite sådan. Vi har ju rappat lite gamben. Rips. Vad är det för märke på grillen? Det här är ju Weber. Ja, det är det. De största Weber vi har. Jag har ju... Fan, de är gigantiska. Vi har ju tre stycken här vi använder. Du får ju plats med två grisar här på. Det är ju så. Ja. Om man vill. Kör vi bara på så. Fan, vad gott. Vänta, där kör ni det. Vad ser ni mitt här då? Ja, vi är då... Åh jävlar, lite smulla korvar till barn. Nice. Man bara kan vända om runt och så lite. Det är schysst ut det där. Ja. Spett. Ja. Du, det är tyckligt. Hur du ska smaka den innan du går. Okej. Amen. Ta den. Mm. Om du liksom säger om de är med, då har ni provat de 10 bästa bojarna. Eller är det inte det? Jag kommer inte våga säga något annat än att den är den bästa. Nej, det bästa. Du inte vara igen på. Nej. Det är en rödsmak utav en kål som heter Kuba-kål. Varför är du? För de har nog smakat sånt ju. Och det var bra. Ja, och då har du lite för att du är varmt som fan. Visst är det bra? Det här var riktigt bra. Det är sjukt. Det här var riktigt bra. Fan vad nice. Jävla god mat ni gör. Prenumerera på Sampe V2, han är grym. 3, 2, 1, vickan. Det är kossar. Det är kossar. Du har vi gjort. Det är det avgjort. Ja, kolla. Här står det. Det är viltkött. Så mycket ska man ha käkat, då vi finna. Ja, oja. Det? Ja, jag har käkat hela skogen alltså. Det är... Ja, jag vet, jag har. Tjena! Kan man köpa någon sån god prosecco-dryck här kanske? Ja. Ja. Jag ska bara röna dig på lite pengar. Ja. Ja, men det är väldigt... Det är inte så farligt. Varför ska du dricka? Thank you. Det var jättegott. Tack så mycket. Det har inte varit där precis. Ja, exakt. Nej, men det är ju bara Tobbe Trollkar som var här. Så alltså, att, du har varit den snabbaste. Nej. Under hela tiden. Får man till då om man står Jag glömde ta tid. Ja. Vi kan inte sätta något. Jag har löst lite mat. Och jag bjuder dig på en hamburgare. Nej, jag är så mätt. Jag har ätit så här. Jag är också mätt, men man får alltid plats med lite jordburgare. Fan, har du ätit mat? Jag vet inte. Vi fick precis mat av det här stället som har de här jordgrejerna. De heter Oh Dear Smash Burgers. Så Adrian, det är du och jag som testar det här. Jag har aldrig ätit vilt innan. Wild and crazy. Fan vad gott! Jävla vad gott! Förlåt, men det här var så mycket bättre än det där borta. Det där borta var charmigt stora vebrar, men det här är bra på riktigt.
äckligaste han bit här. Dom. Åh helvete. Det här var riktigt bra. Who made this burger? Who made it? Fuck me. Vad gott det här var. Ja, det här var fucking nice. Jättebra. Jättebra. Vi provar som Simon Kaffe hade sagt. Det här är mat. Det här är mat med damer och herrar. Hej på er. Nu drar vi från Svedala Rock. Det var jävligt kul. Nu ska vi faktiskt hem till Adrian. Dricka lite trolldryck. Alkoholdryck. Jag ska bli så full. Nej, det blir lugnt idag. Jag kommer vara lugn. Det är jag alltid. Det är bara... Det ser mycket värre ut på film än vad det egentligen är. Det kan jag lova. Jag har en fråga. Ja. What's in the box med Samuel V2? Tada! Hallå! Usväng direkt! Det är usväng! Det är usväng! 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 Nej, du ska upp! Hålla boll! Let's fucking go! Yeah, kom igen! Öppna då! Nej, gör det! Gör det! Och tungen är i kallingen också! Go! Let's fucking go! Är det bara ta den? Skål! Vi ska ut och hälsa på en snubbe här utanför. Nu? Nu. Ja, kom då. Alltså, det är Emils Porsche Dakar här. Den är ju så jävla fin. Alltså, ser man den? Ser man den? Lys upp. Alltså, den är ju vacker. Tjena. Kan du lysa lite, Samuel? Hej, hej. Jag har sett så mycket. Jag har sett så mycket om den. Den är så söt. Hon är söt, förlåt. Ja. Gud vad gullig. Den är så söt. Den är len. Vad gör ni? Stökar ni då? Vi dricker lite saft, käkar lite bullar. Ska till after ride. Det här är bra. Snyggt! Ja. Vi dricker Tom Collins. You know the drill. Systembolaget. Alla i hela Sverige. Igår var vi på after ride. Jag var där igår och jag var nykter. Men ikväll så dricker jag alkohol. Och alla träffade igår, de bara, du måste komma hit imorgon och dricka. Så ikväll dricker jag, det ska bli överkubigt gäng. Vi har förat nu i typ 2 timmar. Vi har haft jävligt kul, inte filmat supermycket kanske. Sorry. Det händer med den här videon, det kommer ni få märka och se. Men vi ska dra till after ride nu tänker jag väl. Och se what's up helt enkelt. Nu ska vi supa! Nu ska vi supa! Sampe V2! Största föret! Let's go! Här är vi gingerfänget! Kom igen nu! Kom igen! Mannen som kan hamburgare! Håll i tusorna tjejer! Håll i tusorna! Här är 50-50 på Twitch! Sampe kompis, du var ju nykter igår så vi kommer se till att du blir så sjukt packad. Det som brottan brukar säga att du ska kryma hem på tackköttet. Du ska upp igen och gott det då. Vad fan händer med den här videon? Aj. Imorgon, då är det 2 veckor sedan inte jag, alltså jag är gymma. Det är helt sjukt. Varför blir det alltid så här på sommaren? Hur som helst. Oh my god, vad nice! Nej, det är så jävla vackert ju. Nej, men så här ligger tillgått folk. Vi hade jävligt kul igår, jag bara säger det. Alltså det var riktigt kul. På afterriden, nere i Falsterbo. Så shoutout till alla som var där och gjorde kvällen till 10-10. För det blev, alltså det var riktigt jävla kul. Men det har varit någonting med de senaste 2 veckorna. Varje morgon när jag vaknar upp så är jag sjuk första 1-2 timmarna. Och jag har sett att det är jäkligt många som typ har samma.
nu under sommaren här. Och det sitter i typ 2-3 veckor. Så det är när man vaknar så är det liksom, det är som en kaktus i halsen. Och det är, man känner man är lite hostig och harklig. Och, du vet, det är, och sen efter typ 2 timmar, då känner man sig frisk. Men det är tillräckligt liksom läskigt för att inte våga gå till gymmet. Så det är skit och nice. Och sen har man käkat sånt här på det. Och pizza och hamburgare, jag vet, i sommaren måste njuta. Man dricker alkohol och ingen träning. Den kombon är inte nice. Man kan ju balansera det bra genom att hålla igång med träning och så vidare. Men det är inte lätt när man känner sig sjuk. Så det är astråkigt. Så jag känner att mitt shape nu har ju gått ner sig något enormt. Jag skulle egentligen varit på en dagsfest nu i Båstad. Och jag är väldigt glad att inte vi stack dit. För när jag klev in på väderappen så står det 90% regn i en vecka i Båstad. Och det är tennisveckan där nu. Så jag tycker synd om alla som gibbar där och står där nu och bara kör. Ibland måste man bara låta saker hända. Nej men vet du, jag har mått bajs hela halva dagen. Äntligen mår bättre. Okay, nej. Du har inte tagit återställare. Man skjuter bara på det. Om du dricker så mår du bättre. Så bara skjuter du på ångesten. Det är grand final idag. Ja, det är grand final. Grand final. Det är grand final. Grand final. Grand final. Han är inte klätt sig i onödan. Kolla där alltså. Det är fucking. Du har blivit en jävla alkoholist, hur fan låter du? Du ser ut att krökat mössor. Alltså såhär, vi ska till Danmark tidigt imorgon och filma. Jag pallar inte komma dit och vara en zombie. Men grej, du får inte komma in i Danmark om du inte packar det alltså. Nej, alltså de skickar in dig på klockan. Nej, men alltså de blåser dig när du kör över bron alltså. Ja, men Daniel, sänk den. Ja, det gjorde jag. Det var Julian. Bra. Det är bra. Men vi hör sen så ser vi vad som händer. Ja, det gör vi. Det gör vi. Ja. Yes sir. Fan vad grymt. Extravaganza. Kör man hela osten. Den här pizzan har vi faktiskt aldrig testat. Vi är på bryggan by the way. Nere i Skanör. Jävligt trevligt. Vi är i Danmark. Och vi ska köpa alkohol. Egentligen håller på att filma en annan video. Där jag testar topp 5 bästa burgarhaken i Danmark. Men vi har lite tid av nu. Så nu är vi inne på Bilka. Här har vi köpt alkohol. Några gånger tidigare. Så de har lite rabatter och grejer här. Till skillnad från Sweden. Och vi ska till Gotland nästa vecka, sen är det Smögen och grejer. Så vi tänker att vi plockar på oss lite goda grejer. Valuta, 8 kronor burken, plus pant. Alltså om vi jämför det med A-Bro, så är det ju här 2 kronor billigare. Så jag kommer inte ställa mig och göra en bakåtvolt, så bra är det inte. Här betalar vi 7,6 kronor burken. Medan på Systembolaget hemma i Sverige så är det 14 kronor burken. Det är halva priset där. Det är bra. Det är fan bra. Men sen är det utan pant också. Jag tror panten är väl en krona. Ja, men det, jag räknar utan pant också. Är det verkligen Heineken? Jaha, Royal Export. Oj. Ja, det är den här. Det är den här jävla pilsen. Nej, det är fan. Ja, för fan. Det här ska jag ta med mig till Sverige. Hoppas vi bestannar det i tullen. Här. Vi var här för typ 2-3 år sedan. Köpte en jävla massa Cuba vodka. För den här vodkan kostar typ 70 kronor. För det första. Det är typ ingen så här kräkmedel i den. Eller jag vet inte om det är det. Eller om det är bara en myt. Men du kan dricka den som fucking saft. Du blir så jävla packad. Men du blir så in i helvetes bakis. Var det inte? Det var Anton. Alltså det finns något klipp på Anton. Han blir helt kokor. Den är lätt att få ner också. Ja. Alltså, det är det jag menar. Det är livsfarlig. Det är läsk. Billig. Lätt att dricka. Men jag tror inte det är bara i vodgeren. Det måste vara något annat skit. Du blir helt kokor. Därför ska vi köpa några sådana. Men är det rätt sort då? Ja, det är den här. Ja, det är lite billigare här. Vi bör inte köra som att det vore Fire Sale i Black Ops Zombies. Men vi kan ju ta lite. Hittade en Tom Collins här. 5%, alltså färdigblandad grogg. Alltså exakt som vår Tom Collins hemma i Sverige. Jävligt sjukt, jag visste inte att det här fanns. Det finns inte i Sverige då, den här. Men jag tänkte att vi testar den här när vi kommer tillbaka till Sverige sen. Och gör ett taste test. Och vi känner någon skillnad från den här och våran Forstom Collins i Sverige. I varje land jag besöker så köper jag en kaffekopp. Många har nog koll på den här vid det laget, men många har nog inte det. Och här är det faktiskt en souvenirkopp, så jag tänker att jag ska in här och köpa en danskopp. Jag gillar faktiskt inte Danmark. Det här fick, alltså nej, den här, jag har varit i Danmark några gånger och det har haft ganska trevligt varje gång jag har varit här. Men fy fan vad det är ett jävla rån att vara i den här staden, i det här landet. Allt är 2-3 gånger så dyrt, helt sinnessjukt. Men vi går in och köper en kopp, inte för att jag vill, men för att jag måste. Alltså grejen är så här, jag älskar mycket kaffe. Jag skulle ju aldrig köpa en sån här liten kaffekopp. Alltså det är en shot. Alltså jag vill ha något som är så typ egentligen så lite Danmark som möjligt. Den här hade ju typ varit nice. Fast den här, nej, koppen, det är sant, den här var snygg alltså. Den svarta.
250 svenska riksdaler på den här. Det är som det. Det är bra. Vi har ju faktiskt filmat en annan video som jag sa tidigare. Nu har varit här i Danmark nu. Så därför blev väldigt lite härifrån. Men ja, kolla in den videon om ni vill. Jag vet inte om den redan har kommit ut eller om den kommer efter den här videon. Men det är i alla fall att vi testar Burger Dudes topp 5 lista på alla de bästa hamburgarna i Danmark helt enkelt. Så med det sagt tror jag faktiskt att vi åker hem nu till Sverige igen. Vi har gjort vårt här. Vi lämnar det här. All right, vi är på en gård någonstans. Vart är vi någonstans? Västerstad. Västerstad? Ja, i Hörby. Hos Adam, a.k.a. Adrians tvillingbror. De har ju hästar och grejer här, så jag tänkte faktiskt... den här rackan tänkte jag testa rida lite på. En månad gammal. Men jag tror den ska nog palla med 90 pannor. Tjena! Nej, jag... Där kommer morsan. Jag ska absolut inte rida på den här, det var ett skämt. Det var ett skämt. Ja, nej, vi ber om ursäkt. Heter hästen Corona? Ja, hon har det i sitt namn. Hon heter LC Corona Gun. Hon hör ingenting, hon är död. Är det så? Ja. Alltså sen födseln? Ja. Man kör med... Teckenspråk. Ja, exakt. Ibland funkar det, ibland inte, men man lär sig. Ja. Vad har hänt på benet då? Vilket ben? Där? Ja. Det är bara för att skydda när man rider. Ja, okej. Okay. Lite människoögon på det nästan. Eller hur? Eller? Blåa ögon, ja. Verkligen. Mm, det får de också när de är vita. Då kan de få blåa ögon. Annars brukar jag det gråter ju hästen. Nej, det är inte gråt. Det är tår. Jag tror det är blåsten som gör. Ja, det kanske är. Vad en rejäl. Det ser ut som den där katten, vad heter den? Katten Gustav. Ja, eller hur? Yeah. Katten Gustav. Nej, den är blå orange kanske. Yeah. Det var vad har du matat det med? Protein powder och malt. Det bara hänger ju. Det är så här, sprang det någon till varelse? Vad var det? Den lilla. Vad tog den vägen? Jävla kacke! Vad äter du? Ja, kanske sju. Okej. Alltså med en alltså känn gröna. Åh jävlar vilken låda du har den i. Ja. Sju Lukas på den här. Ja. Yeah. Shit. Ska det här vara bak? Ja, precis. Jag har väldigt lite huvud så... Du, det här går inte på mig. Den här kommer flyga av. Det blir safariratten från Sydafrika. Tack ändå. Chapsen. Här till att kolla på det här. Ska vi rida häst. You guys ready? Fan, ser ju bra. Har du så här öppen? Du hade ridit två gånger. Ja, exakt. Ja. Eller en gång på riktigt. Ja, ja, en annan gång hoppade jag upp på en häst och det gick ett varv och gick av. Ja. Men okej då. Det ser ut att gå långsamt. Jag tror mig, de har väl sitta där. Det är fort. Nej, det är jättefort. Det kallas ju jogg. Ja. Mm. Jag joggade med häst en gång och det är alltså du jobbar om. Så här var. Woho! Och så kollade jag på klippet jag var. Jaha, den gick ju så. Så ja. Jaha. Okej. Okay. Och hur startar vi den här? Lite till. Där ja. Nu går det. Ändå. Alltså det här känns ju fort. Nej men alltså, okej, det här är lagom. Det är lagom fort. Ja. Den har ju då så. Ja. Säger du Adrian? Nej men det är vackert. Det ser så gulligt ut liksom. Det är skitnice. Jag tycker det är så fascinerande hur man styr hästar, hur man pratar med dem. Och speciellt det här, alltså om den här idag också. Eller jag vet inte, eller... Ja, det var en utmaning. Ja. Men det går ganska fort som man lär sig. Och nu är det nästan skönt att ha en död häst.
Ja, det är så. Ja, de reagerar inte på någonting. Nej. De hör ju liksom inte. Du backar i tiden nu. Bara slappna av så mycket du kan till benet. Nu backar vi här. Reverse. Ja, nu kör vi. Så ja. Ja. Ja, fin häst. Väldigt fin häst. Han har gjort det förr. Det såg bra ut. Ja, det såg bra. Han har gjort det förr. Alltså, det är nog rätt mäktigt, eller hur? Jag trodde du slår i magen. Ja, men jag kanske inte gjorde nej. Det. Han har gjort det här förr alltså. Det här är inte din första gång, Samme. Reverse. Det klär dig, Samme. Du borde typ sälja märsan och köpa en häst. Hur gör du? Jag har köpt ny bil. Ja, du kör. Ja. Det är lite på YouTube. Ja. Ja, men exakt. Det är kanske en helt annan typ av bil. Är det en R8? Nej, det är en RS6. Nu är vi i Skurup, heter det. Rättare sagt Limby, typ 30 minuter från Malmö. Sen jag och några polare har samlat ihop lite bilar här. Samma där, han visade mig en video för flera månader sedan. Ja. Om när han åkte med... Det var Kalle. Ja, det var Kalle. Ja, ja. Han åkte med en bil, han bara, det är helt sjukt, en 740 med liksom 600 häst och grejer. Jag bara, nej, jag tror inte på det där liksom. Han bara, jag är i Skåne varje sommar nere i Vellinge. Han bara, när det kommer i sommar, vi måste se till så att vi får lösa så att vi får åka med liksom. Jag bara, ja, fan häftigt. Och nu är han... i Stockholm och jobbar. Ja, så, annars hade han ju varit där också. Liksom. Och så kom vi i kontakt med dig och så... Aj, fan vad häftigt. Det är roligt att komma i gamla Volvo och köra ifrån nya sportsbilar och förnedra dem. De blir jag så tycker jävla det är så jävla häftigt. Det är ju ashäftigt. Det är mycket coolare att komma nära sex och ja, köra. Det är det. Ja. Alla kan köpa en bil men alla kan inte bygga en bil. Så är det. Så är det. Men hur kommer det sig att det är mestadels bara Volvo så? För jag har fastnat på Volvo och alltid varit en Volvo-grabb så. Ja, men det är pansarvagnar. Ja, det är det verkligen. Så är det. Men okej, vad är det här då? Det här är en 945 med en U606 Mercadiesel. 400 hästar. Jättestor turbo. Sorten. Så ja, det är väl en standard i maskin rätt så, men jag har bytt dieselpump och stor turbo. Ja, häftigt. Nej, sen den är ju reggad med allting, stor turbo och allting så... Polisen kan inte säga någonting helt. Ja, för jag tänkte det också, hur alltså... Ja, nej, den här reggar och allting så ja. Den är helt godkänd liksom. 740 T6, Polans. Där är väl ischen, ja, 600 hästar. Jävla klint var den här. Det är M50 turbo. Det är så bitarna som är byggd med alltså, skottsäkert, så det bara funkar och funkar liksom. 650 blir det. I motorn, 650 den här? Ja. Den här lär ju gå som ett skott. Ja, det går rätt bra. På vägen här? 1300 tror jag. Åh jävlar! Den lär ju ta min. Ja, bara man får ner det i backen alltså, så. På fart i alla fall. Alltså lite grann. Det måste den göra. Den här E30 med M50 turbo och 8 HP växellåda. Så det är ju som sitter nyare BMW F11 och sånt ju. Alltså det här är... Det är typ som en säcklåda liksom. Det här är sån jävla cool bil alltså. Det här är på min checklist att jag måste äga en sån här gång. Ja, E30. Det är grymt. Det blir i alla fall över 1000 i motorn. 1000 i motorn och så är det 800 någonting på hjulen. Nej, 900. Nu då? Det här är med 8 HP-växellådan. Det blir som en sekventionell låda liksom. Du kan bara mata i växlarna liksom. Så ja. Det blir inget turbolag, ingenting liksom. Bara sticker liksom. Alltså det här är ju sjukaste bilen. Ja, det är det. Alltså det här är ju helt brutalt. Och du har ju plockat bort massa grejer här nu. Så den här lär inte heller väga mycket. Nej, den här väger 1400. Och den här är ju eller så reggad och besiktad och allting. Så den är godkänd också den här. Vi tar av ratten. Ja, snyggt. Den lär ju alltså slira som fan eller? Ja. Men med dessa veckorna är det rätt så schysst. Är de lite varma så... Ja. En 245 kommer jag skickat i en BMW M60 motor V8. Den är väl mer som en glidarbil bara, men med gott ljud och stut liksom.
Ja, just det. Ja. Men nej, det är mer en ballbil liksom, bara glida med liksom. Här bredvid. Den här blinkar ju. Ja, ja, ja. Det är min lillebrors 740 T5. 8-kors-bromsar, regga med bur. Den här är ju jävligt fräsch alltså. Satan. Alltså så här, många gör ju om, håller på och bygger så här, men ja. De så ser de ju liksom ut som skit liksom. Ja, ja. Men alltså att den är så, det här jävlar. Har ni stått och putsat varenda liten detalj här? Vad har vi för krut den här då? 640 på hjulen. 640 på hjulen. Ja. Ja, det är mer än min. Det är det. Kom in här och kolla. Satan. Ja. Vad är, aha, okej, vad är den där silvriga grejen för något då? Det är hydraulisk handbroms. Jaha, okej. Okay. Så plus att vi har tagit bort original handbromsen så har man, så man kan sätta den över när man besiktar. Ja. Luktar fortfarande Volvo här. Ja, ja, ja. Det gör det faktiskt, det gör det. Det är viktigt. Min andra är en Volvo, men det är bara en ren driftingbil. Volvo 940 med en M103-motor, Mercedes och turbo. 550 hjulhästar så. Största skeva kylan tror jag är, så det blir varmt när det är drifting. Ja. Här inne skapas en magi eller? Ja, det är här det händer. Det är här allt. Liksom. Min lillebror som är min 740, det ska bli ren driftingbil. Ja. Sitter BMW bakvagn och sen Mercedes motor blir det den också. Ja, det blir väl en 800-900 hjulhäst blir det väl sen. Behövs det verkligen så mycket i driftingbil? Nej, ja, både ja och nej, men ja. Egentligen inte. Men ja. Man har i alla fall så där är mycket effekt. Sen lägger man i olika mappar liksom, så får man känna av lite vad man känner sig. Ja, klar. Vad har du då? Här har vi Fassan E46 LSX V8. Och en mer driftingbil, men han har kört lite ja, bana med den och sånt. Fy fan, vilket ballgarage alltså. Ja, ja. Jävla snyggt han var. Ja. Den låter mycket. Den här, ja. 800 ljudlöst. Ja. Så då körde vi lite drag racing och sen körde vi sladda och sånt också, så vi kan se nästa gång kanske vi kan se till det, så kan ni dyka ner och så kan. Ja, ja. Kommer jag med min 940. Den är inte trimmad eller någonting, men den låter som fan. Ja, ja, ja. En gammal raggare. Ja, så det blir en busbil sen. Nu är den ringen i uppåstad, men det blir en uppåstad sen på 1000 hästar och det är uppe i LS. Ja. Shit. Oh my god! Och du, det här är lite vitt på bilen om man säger så. Lite. Vad fan väger den här? Ingen aning, men det är mycket. Det där är fan. Feta grejer alltså. Jävligt nice. Herregud. Så jag kan liksom höra skriket från den när den väl på dritta. Ja, det är bara svara. Ja, ja. Vi går ut och kör lite bil då. Nu går vi ut och kör lite bil. Ja. Jävlar. Den här bilen är snabbare än min bil. Det här var det mest brutala upp mig. Det var sjukaste. Det var sjukaste jag åkt. Alltså det är inte lätt att filma där, det ska ni veta. Alltså det är, vi försöker få in det här bra. Vi kör en till sån. Jag tror att jag ska åka en annan bil nu, det är det. Man ser dem inte. Ja.
vägrar höra att det är förstört. God! Det där var bäst. Det där var bäst. Nej, alltså, han är den blåa Volvo också med i slutet. Asså. Vad den lät. Hur kändes det? Nej, han var helt galen. Han satt så här och fötterna var så här. Jo. Nej, det var helt sjukt. Och han satt och skrattade bara. Han satt och skrattade. Så här, ett ondskefullt skratt samtidigt som han växlade. Jag bara... Nej, den har fastnat. Nu räddar vi två där. Vänta, håll denna. Kommer att ta bild så att... Absolut. Ja, men... Vilken hage ska ni? Ingen. Det där, här nere ligger får. Jo, lyft av. Här. Han vill jaga får, vad händer? Nej, ta tag i den. Vi kan inte bara lyfta av. Jag ska upp över här bara. Upp över här. Lyfta, jo, vi måste det. Upp hit. Alltså, okay. Över här. Ja. Bra! Jävla. Nej, du kan inte kasta. Snyggt. Ja, det är rätt. Samme är dagens hjälte, alltså. Fuck, i maskinen. Du lyfter det. Ja, vi gör oss. Ha det bra. Ja, hej då! Det här var fan insane alltså. Det var så jävla kul att åka med det. Så här, svårt som fan att filma. Jag hoppas man fick en liten bild av det. Och det är så här, ljudmässigt, filma, alltså det går inte att beskriva känslan och beskriva ljudet. Men det är helt stört alltså. Så jag kommer att möta upp dem några flera gånger. För de berättade om massa datum, det skulle hända andra grejer och allt för det. Så det är jävligt kul. Men nu är vi på väg till en grabb som har... förmodligen inte Sveriges, inte Europas heller, kanske till och med en av världens sjukaste Porschar. Det är en Porsche som är ganska välkänd för sina hästkrafter. Och jag kommer inte säga mer än så, utan vi ska möta upp han här nu i Malmö om 20 minuter. Och den här bilen är helt brutal av vad jag har sett på videos. Nu ska vi få se hur den är in real life. Så nu ska vi åka då M3 Touring som är, ja, den har 1000 häst helt enkelt. Vi börjar där, sen lämnar vi upp. Den gjorde det jävligt bra. Nu kör vi en launch här då. Det här är brutalt alltså. Det här är helt brutalt. Jävlar, det är som en jävla magnet på vägen alltså. Man är så jävla slickad alltså. Inväntar lite pops and bangs här. Och i tunneln här nu jävlar. Fy fan, skottlastning! Helvete! Det känns lite mer här på den här sidan. Ja, det är så. Den här var fan sjuk. Den här var riktigt sjuk. All right, hörni, nu ska vi hoppa in i det jävla monstret. Porsche 911 Turbo S. Med 1700 hästar. Det här är fucking brutalt. Djupt andetag och bara andan.
har du släppt. Vad fan gör man så här bak då? Va? Vi kommer att ramla ut. Åh, oh, nice. Oh, nice. Nice. Var, ah, nej, blev ni stoppade? Nej, det var ingen där. Det var helt tomt. Ah, ni har ju verkligen pressat in. Ja, ah, nej, vi kör det här. Sen har vi under här, under reservhjulet har vi fyllt också. Ja, ah, det är så? Ja. Ah. Ah, då är ni med. Där är flaskorna. Alltså, de har köpt en bil i England och nu är vi i Malmö. Ja. Ah. Och det är... Jag åkte typ raka vägen från... Jag åkte av raka vägen från Amsterdam hit. Ja, det gjorde jag också när jag åkte hem. Det är ändå rätt god sträcka, eller? Ja, asså, det är fan en bit. Nu var det fint. Fast ni kanske inte kunde gasa på så mycket med det. Ja, vad gav ni för den här då? 1000 pund. 1000 pund? Ja. Det är gratis. Den är asfräsch. Ja. Ja, den är helt... Alltså, den är ju typ mint condition. Det är bagajan som är rostig. Ah, gott folk. Det var en jävla trevlig vistelse i Skåne. Tänk att jag knäpper en Fors här, 25 plus reklam, ni kan det redan, jag kan den. Jag vill bara påminna er om att vi finns på alla systembolag i hela Sverige. Det är en färdigblandad grogg där, vissa säger att det är en cider eller tror att det är en cider. Det är inte. Så det är en cocktail på burk, färdigblandad 5% och vi finns på alla systembolag i hela Sverige. Och jag bara säger det att, vänta. Ah, väldigt trevligt. Vi kommer vara på Amazefestivalen nu på Smögen vecka 30, så om ni ska dit så kom förbi, vi kommer ha forstar överallt och på de flesta krogarna och klubbarna på Smögen också. Så där finns det tillgängligt. Och jag bara säger stort tack till alla som dricker Fors, diggar det och lägger upp det på alla sociala medier och taggar mig och Fors och så vidare. Det är så jävla kul att se. Med det sagt så tror jag faktiskt att vi avslutar den här Skånevloggen. Så skepp oj på er, imorgon, inte imorgon utan övermorgon, drar vi till Gotland, stöker lite. Sen blir det direkt till Smögen och det kommer komma videos därifrån också. Det kommer bli jävligt bra. Skepp oj på er!